Vikten av att se saker och ting ur olika perspektiv. Jag har en sån här favoritstory som jag hörde någonstans. Jag tror att det är Walt Disney som hade, när han intervjuade folk, eller när man intervjuade folk för att anställa där, så visade man fram en Musse Pig och frågade den arbetssökande, vad är det här? Och majoriteten sa, ja men det är ju Musse Pig. Och sen sa, ja men vad är det mer? Ja men det är ju en mus. Men det var en kvinna som sa, det här är en kassako. Och hon fick jobbet. Och någonstans så handlar det om det, att se saker och ting i olika perspektiv. Och så gillar jag den här mannen som sökte jobb på en cirkus. Och cirkusdirektören frågar, vad kan du då? Jag kan härma en fågel. Ja men det kan väl alla, försvinn. Okej, sa mannen, flög ut genom fönstret och försvann.